Kadetinac. Skickar in bollen också mot Mushekwi. Här kommer Sam Johnson! Det är mål! Igen mot Johnson. Han får sätta sig en tredje gång. Och Moon finns med när Johnson gör 2-0. Men... En boll, snabbt stensätta, tryck på en fall och där kommer 1-0 Djurgården! Sam Hörnan. Ja, den där är jobbig. Och det är utjämnat! Sam Johnson. Sjunde minuten, Djurgårdshörna. Walker, bort mot, kvittering, Sam Johnson! Benchen, som jag säger, gör check på kanten. Här kommer check. Kan lyfta in bollen mot Sam Johnson. Det är mål! Kommer check direkt. Walker, ut i check. Och här inne, flera djurgårdare, bland annat! En gång... Check tittar upp och skickar in bollen mot Sam Johnson i mål! Matchen här kommer Benson. Och den är farlig, det är mål!
straffområdet. Och det är Stenman som får träff och så är det Djordjevic som inte får undan. Djordjevic misslyckas med att rensa och det är Djurgården som tar ledningen. Utnyttjar sin andra hörna i matchen. Sam Johnson är där. Just som Sam Johnson in i straffområdet och där kommer 1-0 för Djurgården.